backarna. Ja, det är ju perfekt slagen hörna. Och det är Broberg som trycker in den där. Nyförvärvet från Djurgården, Martin Broberg, ger Örebro ledningen i den 14:e matchminuten. Och den lilla, lilla Örebro-klacken kan jubla. Broberg kommer perfekt på hörnan från Ajdarević. Kan gå upp ganska ohotat och styra in den där. Ingenting att göra för målvakten Stojan Lukic. Martin Broberg öppnar målskyttet på Örjans vall. Andra målet i Örebro-tröjan. Broberg som ju kommer från Djurgården men inte fick någon speltid där under årets allsvenska säsong.